Hej allihopa! Du börjar. Det är där jag börjar. Hej allihopa! Jag hoppas verkligen att allting är bra med er. I den här videon så hade jag tänkt att ringa till några utav er. Och det här är den tredje sån här video som jag gör. Och det här är seriöst mina favoritvideos att spela in, för att jag älskar att prata med er. Så jag ska sluta babbla nu, så sätter vi igång. Så den första tjejen som jag ska ringa heter faktiskt Miranda, så vi ringer henne på en gång. Hallå? Hej, det är Miranda. Hej. Hej, vad gör du? Jag håller på att byta om, inte visst upp och sånt. Aha, okej. Okay. Vilket lag är det ni möter? Dorotea. Ja, lycka till. Tack. Vad har du gjort annars idag? Jag har varit med min kompis och badat. Oj, var inte det kallt? Nej. Badade ni i havet? Vad är det? Badade ni i havet? Nej, jag sjö. Ah, okej. Har du någon fråga eller någonting som du vill ställa till mig? Har du tips på typ budgetsminkmärken? Vad sa du? Har du någon tips på ditt knäcken? Jag tror att det är Elf, skulle jag nog sagt. Men det kan vara typ Maybelline New York också. Okej. Du får ha det jättebra och lycka till på matchen. Ja, tack. Hejdå. Hejdå. Nästa tjej jag ska ringa heter Emma. Hej, det är Emma. Hej, det är Miranda. Gud, hur mår du? Jag mår jättebra, hur mår du? Ja, bara bra. Men gud, varför blir min rösta skakig? Nej, men jag ville säga att, alltså det tar säkert jättelång tid att spela in de här videosarna. Och ibland kan det bara, jag orkar inte göra en, men det lönar sig i slutändan eftersom det är flera hundra eller ibland flera tusen tjejer och ler bara kolla på dig. Åh, tack så jättemycket. Ja, men jag tycker du ska hålla kvar det här, för du är bra på det du gör. Alltså jag skulle aldrig våga ta steget själv och så här börja. För i början så när man kanske man inte har så jättemånga visningar. Mm. Alltså de första visningarna, jag skulle aldrig våga göra det. Men när man kommer igång så förstår jag att det är jättekul och så här typ samhällsarbete. Ja, det är jättekul verkligen. Men har du fått lite inspiration till Therese Lindgren? Ja, absolut. Alltså hon är hur söt som helst. Ja, det är typ de enda jag kollar på är dig och henne. Och du, alltså det är såhär, du är typ som en mini Therese. Det är lite kul att kolla på någon i din egen ålder också. Ja, alltså seriöst, jag var jättenervös att ringa till dig bara för att jag visste att du var lika gammal. Nej. Jag kollar på dina gamla videos också, du är jättebra på att sjunga. Oj, tack så mycket. Ja, men jag kommer inte på så mycket att säga nu. Men det var jättefina ord verkligen. Var bor du någonstans? Jag vill helst inte säga det. Ja, ah, okej. Okay. Men är det norr om Sverige eller? Nej, jag bor i Västra Götaland. Okej. Okay. Men lycka till med resten av videon eller samtalen. Tack så jättemycket. Ha det så jättebra. Okay. Ja, du med. Tack. Hejdå. Hejdå. Nu ska jag ringa till en tjej som heter Thea. Jag heter Thea. Hej, det är Miranda. Hej. Hej, hur är läget med dig? Bra. Vad har du gjort idag? Bakat. Jaha, vad blev du för något då? Macarons. Ooh, vilken smak? Vanliga. Jaha, okej. Okay. Blev det gott då? Ja. Jag tänkte bara kolla med dig om du hade någon fråga eller så, för jag spelar in en video. Gillar du att hålla på med YouTube? Ja, det är typ det bästa jag vet. Det är så himla kul att göra videos så att ni tycker om dem. Ja. Men du får ha det så jättebra, så kanske vi hörs någon annan gång. Ja, hejdå. Hejdå. Nu ska jag ringa till en tjej som heter Johanna. Hallå? Hej, det är Miranda. Hej! Hur mår du? Jag
Härligt. Vad gör du för något? Jag kollar på TV. Aha. Vad kollar du på då? Jag kollar på en serie som heter Buffy the Vampire Slayer. Aha, är den bra? Ja. Jag håller på att spela in en video just nu. Har du någon fråga eller så? Finns det någon särskild video du skulle vilja se eller sådär, som jag inte har gjort? Ja, alltså, inte någon som jag inte har gjort, men jag älskar med sitt kärlek för dig. Åh, vad härligt att höra. Jag älskar att spela in dem. Men du får ha det jättebra och så ska jag fortsätta och ringa till lite flera tjejer. Ja, ah, vad kul. Men är det samma? Tack så mycket. Hejdå. Sista personen som jag ska ringa heter Alva. Hej, Alva. Hej, det är Miranda. Hej. Hej, vad gör du? Jag står på kul. Jaha, bra vad du kläder. Ja. Vad blir det för något då? Bikini kanske. Jaha, ja, det är inte så soligt ute just nu dock. Nej, det är inte. Men... Ska du resa bort någonting i sommar? Vad sa du? Ska du resa bort någonting i sommar? Nej, jag har precis varit på lite berg. Jaha, så... vad kul. Åh, mysigt. Ja. Ja. Men jag håller på att spela in en video om du vill ställa någon fråga eller säga någonting särskilt. Nej, jag undrar ifall du kan göra en ny morgonrutin kanske. Ja, det kan jag jättegärna göra. Ja. Men jag ska skriva upp det i min lilla videobok så ja. Kommer den nog snabbt. Ja. Men du får ha det så jättebra. Ja, detsamma. Tack, hejdå. Så det var allting för min ringer till er video. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Och kommentera nedanför om ni vill att jag ska göra en till sån här video. Och i sådana fall så får ni jättegärna skicka era nummer till mig på Kik eller Instagram. Sen som vanligt så får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!